Hejsan allihopa, i dagens video så blir det en fortsättning egentligen på Jojo och Q, för de har ju hittat på dumma grejer igen. Den senaste videon jag gjorde så sov de ju i tält och hade campingliv. Det var ju bara tillfälligt va, för de dök upp i ett hotellrum lite senare, så att jag fick ju ta tillbaka det att jag berömde han för att han var kreativ. Det är det han inte alls det, för han gick tillbaka till det där. Men i dagens video så ska vi reagera på det senaste som har hänt, och det händer ju ganska så mycket när det kommer till de här två personerna. Ja, och sen är det som så här att jag delade ut medlemskap på kanalen till 10 personer i förra sändningen jag gjorde. Det var jag som kommenterade på den senaste videon och tackade att någon hade gett. Och det var faktiskt jag som gjorde det, för att jag brukar dela ut det lite då och då ibland. Mitt medlemskap på min kanal är ju inte så att du kan ju inte se kanske nya grejer hela tiden. Därför marknadsför jag inte det så hårt va. Utan mitt medlemskap är egentligen till för när videorna blir gulmarkerade, så kan man se filmen i förväg. Och det är därför jag satt den lägsta kostnaden man kunde hitta på den här tjänsten. För den är liksom bara en, när det väl liksom är en gul film, ibland händer det. Speciellt när man gör dokumentärer och det kan vara lite saker som man säger eller vissa ord, så kan det bli gult. Och då måste man granska det manuellt. Och när det här granskas manuellt, det kan ta upp mot hur lång tid som helst. Jag vet en film jag gjorde, det tog alltså närmare 3-4 veckor. Och ibland så går det på någon dag. Så det är lite varierande. Och därför så har jag den tjänsten då, man kan bli medlem. Och då är man medlem för 9 kronor i månaden. Du kan avsluta den när du vill. Och det är ingen bindningstid liksom, så att man kan säga upp det. Däremot så att om du har betalt 9 kronor, så har du, och sen väljer att avsluta medlemskapet, så har du fortfarande medlemskapsfunktionen kvar fram till samma datum som du gick med månaden därpå. Alltså det blir en, om du går med den 9 juni säger vi nu, och sen så väljer du att gå ur direkt, så håller det fram till den 9 juli. Så jag ville bara förtydliga det, och då delar jag ut dem ibland. Man vet aldrig om det är så att det kanske blir så att man gör någon film som blir gul. Och då, ja. Det finns någon film där inne på medlemskap, men den är väldigt gammal. Och det är en film som har blivit gul alltid. Och är det så att den blir gul alltid, då hamnar automatiskt där inne och lägger den där. Då kommer den aldrig bli offentlig. Så är planen va. Så att, ja. Det är lite så. Och jag vill bara förtydliga det så att ni vet om det liksom. Och sen när vi ändå är inne och pratar om Jojo och Q då, så sa jag även det i förra videon att det kanske blir någonting annorlunda också om de här två. För det är andra personer kanske som kommer att uttala sig. Jag har fortfarande inte hört ifrån dem. Jag har skickat faktiskt länk till vederbörande i alla fall och bett om att höra av sig va. Men som man kan göra i intervju. Men det är inte alla som vill synas offentligt, och det förstår jag. Så vi får se om det blir något av med det. Däremot så har jag fått en hel del sms av de här personerna. Och jag tänker det att jag klipper in dem i bild så kan ni få läsa lite. Och det handlar faktiskt om när de bodde på det här Airbnb-et. Den de hängde ut senare då. Och pratade illa om. Och då skriver de så här till mig att första natten hade de suttit och druckit alkohol i orangeriet, fast vi har tydliga riktlinjer om att man inte får ha fester och att man ska vara tyst och så vidare. Det är ganska intressant. För det står också även på Airbnbs, den sidan där med under husregler och sånt. Där står det faktiskt klart och tydligt. En annan sak jag reagerar på också under just den delen där, det är att det står att det finns hundar och barn. Men det står egentligen inte hur många. Men enligt Jojo så var det 5. Och sen blev det 10. Sen blev det 20. Men där står bara att det finns hundar och barn. Och då kan man tolka det hur man vill. Det kan vara hur många hundar som helst. Och sen då ställde jag ju frågan så här då. Att hur såg det ut när de hade lämnat? Och då fick jag ju svaret att det var snuspåsar överallt. I tältet då. Och i trädgården och under sängen. Trevligt va? Man slänger snusen på golvet så kanske.
Det är inte fräscht alls. Det tycker jag är liksom, nej, det är inte fräscht. Jag hade egentligen tänkt svara de här sms'en till intervjun, va? Men i och med att de redan har skrivit det så tänker jag att ni kanske vill veta vad det är för människor. Vissa som kommer hit kanske är helt nya. Och då känner jag så här att det här är vad den här världen har delat med sig. Jag kommer som sagt vara censurera deras namn, för vill de inte säga något så ska de inte behöva göra det. Däremot sms'et har jag ju här framför mig. Och det liksom känns helt enastående att man går runt och slänger snus. Priller överallt. Är det normalt beteende? Jag tycker inte det. Jag tycker det är vedvärdigt. Dessutom så har ju då Jojo skrivit ett omdöme om den här världen. Och det är lite intressant också. Och hon har skrivit att de hade 500 men det var 10 stycken. Men läser du på alltså själva själva informationen runt alltså den här världen då, så står det inte något antal, det står hundar och barn. Ni kan läsa själva, pausa och läsa själva här. Jag klipper in i bild vad hon har skrivit och vad världen har svarat. Ja, och sen då också så sa ju Jojo att det var skitigt och stökigt där. Nej, en uppfattningen har inte jag fått av de bevisen jag har fått, för att personen i fråga som skickade sms till mig, som är världen själv, och då beskriver de att de har faktiskt fått sova i det här rummet då som de har, och den sängen kostar 75 000 danska kronor. Det är sängen det. Men den dug tydligen inte åt Jojo. Det är helt sinnessjukt egentligen. Men så är det. Sen skickade de då ett videosekvens som de har filmat på hur rummet ser ut. Och jag tänker vi klipper in den med. Det är absolut inte stök. Det är hotellstandard på detta. Och Jojo är inte nöjd. Då har vi gjort detta. Gått igenom de här grejerna. Det är lite så här. Var lite smygg grej. Vad vi har hållit på att syssla med här ett tag. Och pratat med de här världen om. Och så och lite vi säger den om. Tyvärr har jag inte fått till den här intervjun. För det var mycket mycket mer information. Som jag hade velat domma det skulle berätta. Och jag vill bara visa upp sådana grejer. Som jag kan bevisa. Helt enkelt. Och det här kan jag bevisa. För det här har jag på bild och film. Och ja. Och även sms-konst och vad de har sagt och så vidare. Och jag litar faktiskt på dem. Det gör jag. Men nu ska vi reagera. Så glöm inte att prenumerera. Och glöm inte upp. Så dyker vi rakt in i Jojos och Qs värld. Gick in på matcherna på andra sidan. Har du blockat henne? Ja. Varför sa du inte det? Men hon har hållit på hela tiden. Hon har hela varit förhållande för fan. Gått över till motståndaren och skrivit saker. Mm. Men vem var det som skrev att... Att hon älskar dig och sånt. Vänta, vem var det som skrev till dig? Har du blockat henne? Ja. Jag får säga att du blockat... Vänta, vem det var som skrev? Får jag säga att du blockat henne? Ja. Under 10 matcher, eller? Och stöttat här att mig i alla mina matcher har skrivit... Ja, ska någon annan försämra din hälsa ännu mer? Man ser att du inte mår bra. Och Nexon har ju kommit in i min life flera gånger. Och jag har älskat med honom och sånt. Vem säger du då? Sen går hon in hos motståndaren och såna här saker och skriver en massa saker. Hon här Nexon. Alltså, Jojo är ju svartsjuk deluxe va? Alltså det räcker att någon kommenterar i hennes kommentarsfält så går hon på detta. Och sen går hon bananas. Alltså jag förstår fortfarande varför jag tittar på detta. Men jag gör ju det för er skull. Det är det som är grejen. Och ja, det här blir bara värre och värre. Det är det som är så sjukt. Och nu är det efter det här med tältet. Tänk på det. För de bodde ju i tält och bråkade i tältet. Sen så blir de tillsammans igen och skaffar sig ett rum. För Jojo vill inte sova i tält. Nej. Det är för fint. Det är för dålig standard på det här att bo i tält. Man måste ha säng och ligga i. Jajamän. Man måste vara lyxhemlös. Men det här fortsätter ju här nu. Det här kommer bli intressant. Det kan jag lova ju. Hon är hemskt den där Exona.
människan, den där. Vad hemskt vad du tragglar om den där Exona eller vad den heter. Det låter nästan som den här rollonen. Som man använder. Heter den, vad heter den? Heter den Rexona? Den så. Kanske fel där, men jag tror den heter något sånt. Det låter som en rollon i alla fall. Såna. Hon har skrivit på Facebook till henne att jag är tjockis. En massa sjuka saker hon skrivit till henne på Facebook. Och sen nu så sa han, vem är Exona, va? Jag har blivit utsatt för henne i ett halvår. Ja, men du vet att det är den där Exona. Du vet du det. Jag tog bort henne för din skull. Kan du ta bort? För min skull? Gjorde du inte bort henne för din skull? För min skull också. Kan du ta bort den här personen som hon är på jävla... Tack, Nicky. Det är ingen som jävlas med mig, men jag vet ju själv vad hon har gått för. Så du vill inte ta bort Exona? Nej. Jag sa att vi ska ta bort giftare. Ville du inte ta bort hon här Exona? Svar på frågan. Herregud vad du tragglar, människa. Alltså det är just det jag säger. Hon tragglar ju. Hon är som en hackig grammofon. En gammal LP-skiva. Som har, den här pinnen, den har fastnat. Och sen så står den och hackar på samma ställe. Det är det som är så fantastiskt med henne. Ja, oh, herregud alltså. Men vi fortsätter. Varför ska jag ta bort när jag får gifter och ingen skriver något dåligt? Varför ska jag ta bort? Så du ville ha hon här Exona i din life? Ville du ha hon här Exona i din life? Ville du, mannen, du brakar. Jag frågar dig ärligt, ville du ha henne i din life? Nej, jag tog bort henne för din skull för att jag älskar henne. För din egen skull då? Vadå för din egen skull, mannen? Vad är det du pratar om? Du tror på kommentarerna mer än mig. Alltså jag måste ställa en fråga bara. Varför kallar han henne mannen? Kommentera gärna vad ni, varför ni, det är någon slags slang man använder att man kallar en kvinna för mannen. Jag vet inte, men de det kommer bli värre här nu. Va? Jag vet vad hon här Exona har gjort. Vad har hon gjort? Där höjde vi rösten lite med. Det är väldigt ovanligt från Jojo, va? Hon får aldrig prata, säger hon. Hon skriker ju i stort sett 90% tid. Hon har inga argument heller. För när hon går upp och ska diskutera något så bara skriker man. Och har ja, inget vokabulär. Man bara skriker. Det är ingen som tar henne på allvar. Va? Du har rätt. Jag tar bort det för min egen skull. Jag bara vet inte sådana människor i mitt liv. Du har rätt. Du ska du skydda henne en gång till. Skydda den här Exona en gång till. Och jag svär på min mamma. Varför skyddar du dina giftare? Skyddar du den här Exona? Skyddar du dina giftare som skriver... Skyddar du den här Exona som har utsatt mig för terrorisering i ett halvår? Va? Känner du den här Exona eftersom du... Alltså, när jag hör dem så tänker jag på ett ungdomspar. Som är typ 14-15 år. De har fastnat i det stadiet. Herregud alltså, det är vuxna människor med. Och de gör det offentligt inför publiken. De stänger inte av. Nej, vi kör fullt race. Grabbar, vi kör fullt race nu framför kameran. Ett skit eller? Du skyddar henne. Känner du den här människan Exona? Hur ska jag känna människan, mannen? Det är en sån vanlig profil, alltså fejkkonto. Hur ska jag känna det? Eftersom du skyddar henne. Varför skyddar du dina gifter? Så skriver sjuka grejer. Men alltså Exona har ju gjort övertramp på mig! Övertramp? Ja, kanske. Jag vet inte riktigt, men... Det är ingen som kan ta det seriöst, Jojo, när du sitter och skriker så. Jag gör inte det i alla fall. Och då har en blåste fjol. Det är bra nu, ja, hon är borta. Du har inte alla skruvar. Du ska få den sista skruven. Av Exona, va? Känner du henne, den här Exona? Känner du henne? Känner du henne? Alltså, herregud vad du tragglar, människa.
Hon tragglar ju hela tiden och upprepar sig hela tiden om samma sak. Hon kan inte släppa det. Hon är manisk. Det är helt enastående. Och att han står ut med henne, det fattar inte jag. Jag fattar inte det om jag ska vara ärlig. För hade det varit jag hade tagit och kastat ut henne med hit före. Och sen det var bra med det. För det här, en sån människa hade jag inte åkat med för 10 sekunder med henne. Med det tragglandet. Och ältandet. Och henne. Frågar jag. Känner du? Du skyddar ju en äcklig människa som har skrivit om mig. Är du häftenliven? Jag sitter i en live. Vem som helst kan komma och skriva vad som helst. Och gifta när som helst. Är du helt? Är du något bra? Hämta en kaffe till mig. Jag hämtar en kaffe till mig. Känner du denna axona? Jag svär på Gud, jag lämnar. Känner du? Allt jag har, jag lämnar. Känner du henne? Fråga mig en gång till om jag känner henne. Jag tar telefonen och jag sticker med mina grejer nu. Men du ska... Fråga mig en gång till! Ja, han har ju tält i alla fall. Svara inte ju. Fråga mig en gång till om jag känner människan. Jag har svarat 50 gånger. Fråga mig en gång till. Jag svarar på Gud. Jag tar mina grejer och går. Fråga mig en gång till. Ja, men det kommer en intressant fråga. Om du vågar. Fråga. Fråga om du vågar. Fråga en gång till då. Och redan fått sin straff i Grekland. Så du vinner dina matcher, va? Äckliga kommentarer. Om mig. Det är så du vinner dina man, är du nöjd? Du ser väldigt nöjd ut. Du ville må så här. Känner du den här? Jag säger nej, jag tog bort henne. Du fortsätter. Ja. Alltså den sista reaktionen den har jag hela tiden när jag lyssnar på henne. Men han måste ha väldigt långt stubin, va, innan det exploderar. Jag kan säga så här, att så länge hade det inte gått med mig. Inte det tragglandet, alltså. Det är det värsta jag vet. Det är traggliga människor som tragglar om samma sak men inte kan släppa det och tänka på någonting annat. Utan ska fortsätta älta samma sak om igen. Och acceptera inte ett svar. Men det slutar ju inte här, det fortsätter ju. Det fattar ni med, eller hur? Alltså det här är bara början. Det vet ni ju. Så nu ska vi se hur det här utdagar sig senare då. Ser du, hon skriver nu till mig. Den här Exana. Sluta snacka om mig, din tjockis. Jag giftar kännan om jag vill. Jag sa av honom också om jag vill. Sluta bry dig. Om du bara visst vad han gör när du sover, giffelpåse. Alltså förlåt. Förlåt. Alltså... Fattar hon inte att det är folk som driver med henne? Fattar hon inte det? Det fattar ju till och med jag som inte ens är inblandad i detta. Jag fattar att den här personen antagligen är en kille med som sitter och skriver sådana dumma grejer. Med stor sannolikhet är det. Faktiskt. Alltså, nej. Ja, det här är obeskrivet. Varför gör jag detta? Varför jag älskar er så mycket. Det är därför. Så, ja. Vi fortsätter. Varför läser du ens en kommentar så äcklig högt? Jag fattar inte. Hon skickade ett sms till mig. Sms? Hur har hon ditt nummer? Tack Josefina. Hon har skickat från ett nummer. Hon har skickat till mitt. Hon har skickat som man inte ser numret. Men... Nu räcker det. Nu räcker det. Okej, men jag var så äcklig. Jag ska vara äcklig mot dig. Du har varit äcklig. Nej, nu ska jag visa dig äcklig. Du har ju varit äcklig mot mig. Jag sa ingenting. Jag bara var här. Jo, du skyddade inte mig. Skydda dig. Och sen börjar hon traggla igen. Alltså, jag fattar inte det. Varför måste älta? Sen en annan sak här som många säkert kommer reagera på, det är att hon säger att hon skickat med ett hemligt nummer. Och det säger, men går hon att skicka med sms med hemligt nummer? Jo, det går faktiskt om man har lite kunskap. För att det kostar en del, men man kan gå in på en hemsida, jag klipper in det här i bild.
så kan man då knappa in vilket telefonnummer man vill skicka till och sen då skickar man via den tjänsten. Men det kostar som sagt då. Och det är någon som har slösat de pengarna på henne i sådana fall, va? Men vi fortsätter. Samma, jag ska skydda. Hon här i Xona. Men vänta, vänta. Nej, nej, nej. Du skyddar henne. Skyddar du hon här i Xona? Vänta och se i natt. Han ska hit. Kolla hur det ser ut som en hel fetma. Han har min. Har giftat han länge. Sluta koka. Är detta sant? Vad tror du själv? Är detta sant? Du fattar väl att det är någon som sitter och driver med dig, människa. Hur ska han ha hunnit vara otrogen när han är med dig 24 timmar om dygnet? Han kommer ju aldrig ifrån dig. Det är helt enastående, alltså. Helt enastående. Frågar du mig? Allting är sant i dina kommentarsfält, man. Det är inte kommentar, hon skriver sms till min telefon. Allting är sant. Kom. Ja. Alltså, skojar du? Har du inte tagit bort den här Rexona? Ska du lämna den? Har du inte tagit bort den här Rexona? Ska du lämna den? Ja, han skyddar mig. Varför kokar du? Han låter mig gifta. Skriver hon nu? Hey, varför bryr du dig om vad som händer i min telefon? När du låter äckliga kommentarer om mig. Hon kallar mig nyss fetma. Vad ska jag göra åt det? Ja, men skojar du? Hon vill göra saker med dig. God morgon. Så vad menar du nu? Har jag inte tagit bort honom? Är det det du menar? Har inte folk skrivit? Då skriver väl folk i kommentarsfältet redan då. Nej, han har inte tagit bort henne. Hon fortsätter gifta. Ingen skrev så. Så vem är mer trovärdig? Vadå, vem är mer trovärdig? Okay. Alltså, skyddar du den här Xona? Nu har jag hört det namnet så många gånger. Xona. Eller Rexona. Det låter som en deodorant. Och jag kopplade det på en millisekund att det här är någon som driver med henne, men hon fattar inte det, utan hon fortsätter. Antingen så är det så att de här två individerna har kommit överens och sitter och göra så här. Det är inte omöjligt när det kommer till dem. Det är inte alls omöjligt. Det är fullt möjligt faktiskt. Men jag fattar inte varför man vill outa sitt liv så. Och man gör det live. Det är öppen beskådan. Som sen gör att jag, sådana som jag då, som sitter och reagerar på detta och ger kommentarer på det. Vill man detta? Uppenbart. Så måste man ju vilja det. Jag vet inte. Jag får en känsla av det bara. Var i helvete hör du att jag skyddar någon? Hur skyddar man någon här på TikTok? Man stänger av. Nej, och man går och gör något annat. Du säger inte någonting om att hon är hemsk människa. Tack Zazina. Nu låter du mig vara. Du säger inte någonting om att den här Rexona är hemsk. Jo, det är en hemsk människa. Ja, det är en hemsk människa. Ja. Men vill du, vad vill jag ska bli bärna från mitt konto? Vad är du ute efter, Zazina? Hon skrev, vi ska ha barn, skrev hon. Och bara där borde ju Jojo ha fattat att vi ska ha barn, säger hon. Alltså seriös människa. Alltså det finns saker, jag brukar säga så här på mitt jobb. Det finns tre typer av saker jag avskyr. Och det är först är det kråkande människor, det är nummer ett. Egoistiska människor, det är nummer två. Och sen är det människor som inte egentligen har kapacitet och förstå en annan. Det finns många grejer där faktiskt. Giriga människor med en av dem. Så de här tre ingångarna med giriga. Det är så hemskt. Det, alltså, jag klarar inte av det. Det ryser hela kroppen. Så att vi fortsätter. Jag ser inte numret. Hon skriver som en idiot från anonymt. Vilken äcklig häxa hon är. Smuts. Smuts är bara förnamnet. Sitter och skriver till mig att det ena och det andra. Vem fan tror hon att hon är? Vilket smuts. Varför måste du använda sådana uttryck hela tiden? Smuts och så vidare. Är det enda vokabuläret som hon besitter, Jojo?
Då har hon ett väldigt taskigt ordförråd, måste säga. Man kan säga väldigt speciella saker, fast man kan omformulera sig lite snyggare. Men hon har inte den kapaciteten uppenbart. Det är det. Så då blir det sådana här smuts och... Ja. Ja, det har jag själva. Du ser väl hur han blir helt galen. Är han oskyldig så blir han inte sur. Ha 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 ha. Han vill vara med mig, skriver hon. Till mig. Eller skriver han det. Kan vara en kille med. Inte omöjligt. Men ja. Hon går ju på detta uppenbart. Och det spårar ju. Hon menade att du var knas. Hej. Och hon skriver till min telefon. Ja, vad ska vi göra åt det? Vad blockar numret? Men jag kan inte blocka numret för hon skriver från anonymt. Okej, då byter du numret. Ska jag behöva byta nummer på grund av en sexa? Hur får folk tag i ditt nummer? Byt nummer, han är min, skrev hon nu till min mobil. Jag måste ringa till Komvik och skriva till dessa. Så att de kan leta upp det. Och blocka. Ja, vad säger vi om detta? Det här var på förmiddagen. Sen kommer vi in på eftermiddagen. Och då är han inte med henne längre. Då ligger han i tältet själv. Mm. Och sen dyker hon upp som gubben i lådan igen. Mm. Så är det. Så att vi får väl se. För han lämnade henne här efter detta med bråka ordentligt. Sen lämnade han henne. Och sen så dök han upp igen i ett tält. En egen live. Mm. Och det varar inte så länge. För hon dyker upp igen. Mm. Det vet ju alla. Så vi ska kolla lite på vad han säger i livesändningen. När hon dyker upp också, tänker jag. Jag hoppas. Vi var inte i en lägenhet. Vi sov på typ hotell. Det ser ut som att hon ligger på ett sjukhus faktiskt, om man ska vara riktigt ärlig. För det ser ut som en sjukhussäng. Och han ligger i tältet och sover. Sa hon, jag går igen. Jag vet inte vad hon sa. Kolla gärna när du ändå är där. Alltså bara skaffa ett liv. Visst är det mysigt med fågelkvitter? Det får han uppleva nu när han ligger i tältet då. Du vill ha gratis vård. Alltså snacka om vem. Alltså det att du skriver så säger nog mer om dig själv än mig. Fast det positiva är att hon behöver inte få in några swish nu, för nu har hon tak över huvudet och mat. För det får man på sjukhuset. Så att behöver ni inte swisha idag. Och kanske inte imorgon heller. Och inte övermorgon heller. Men när hon ska ut härifrån, då får ni börja swisha igen. Tänk på det. Det måste ni göra. Måste ju hjälpa henne. Eller? Det är helt störande. Alltså jag hoppas ju inte hon har delat rummen någon annan när man sätter fart sen, va? För stackars den personen som ligger bredvid henne i en annan säng. Åh herregud alltså. Då blir det lajban. Då får även sjukhuset se detta spektaklet. Vi kör tysta leken. Vi sitter och tittar på varandra tyst. En i en tält och en i en sjukhussäng.
Nej, man, alltså, jag fattar inte. Folk är ju helt sjuka i huvudet. Till och med när man är på sjukhuset sitter folk och går in igen. Alltså, folk är ju inte kloka. Jo, men Jojo Lilla, du har skapat den här situationen helt själv. Hade ni inte gått ut offentligt och gjort detta för öppen ridå och betett det som ni gör, så hade det inte blivit så här. För ni har ju skapat den här situationen själv i och med att ni gör det offentligt. Men den har ni aldrig tänkt på, va? Och skapa egen vinning på det. Det måste ni förstå själva. Och då blir folk irriterade. Sen finns det de som är omogna och skriver massa dumma saker. Absolut. Men du kan inte ta konstruktiv kritik heller. Hur du blockar du personen. Eller någon som ifrågasätter dig. Eller frågar en vanlig fråga blir också blockade. För det passar inte in i din agenda. Och då blir det så här. Du skapar situationen själv. Och som man bäddar så får man också ligga. Det är faktiskt så. Nej, det var inget mer roligt där egentligen. Han sitter tyst i tältet. Eller ligger ner tyst i tältet och säger egentligen ingenting. Och det är ingen mening att titta på en person som inte säger något. Det känns ganska onödigt. Däremot så reagerar jag på att de lämnar varandra, blir ihop igen. De lämnar varandra, blir ihop igen. Det har ju hänt hela tiden. Och de använder det som ett argument eller som ett sätt att få in pengar. Men nu vet ni om det. Nu är hon på sjukhus. Bör ni inte swisha några pengar till henne. Kan ni hålla inne det till bättre tider? För hon förväntar sig nog det. Hon vill ha en liten krya på det present. Eller så kommer hon säga att hon måste betala sjukhusfaktura. Absolut, den kommer ju komma. Men hon kommer inte betala den. Det kan jag säga på en gång. Hon kommer inte betala den. Det gör hon inte. Så att gå inte på den niten sen. När hon kommer och säger att nu måste betala sjukhusfaktura. Nej, gå inte på den niten. För det är också en del av deras spel. Det här var allt jag kommer med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen och glöm inte att kommentera vad du tycker om detta. Vill du ska fortsätta med detta så kommentera det. Jag har märkt att intresset är ganska stort för just Jojo Ninja och Q. Men det är inte så roligt att sitta här och liksom reagera på dem varje dag. Jag vill göra andra saker med. Och ni får gärna idéer på vad ni vill se. Jag har fått idéer från förra videon. Fick jag en idé att göra renoveringsvideos. Och det kommer. För jag ska panela om. Men jag måste ha ledigt från mitt ordinarie jobb först. För det blir jobbigt annars om jag ska sköta detta. Och mitt ordinarie jobb. Och sen så ska man hämta in massa saker. Och jag har barn och grejer med och ta hand om. Och jag vill helst vara ledig från mitt ordinarie jobb när jag sätter fart med sånt. Så jag inte bara behöver avsluta mitt i allting. Det är lite så det funkar idag. Så därför blir det mycket reaktionsgrejer på vintern och mycket reaktionsgrejer emellan, va. Och vissa gillar ju det, uppenbart. Eller de flesta gillar det faktiskt. Det är fler som tittar på de här videorna än tittar på de videor som gör som är seriösa om någonting som man kan ha nytta av faktiskt. Det är rätt intressant. Men ja, så ni får ha det så jättebra så länge, så hörs vi och ses vi. Hej!